Okay, Nesta. Instruktionen här är att vi skulle leta efter K och M först och sen rita den och sen vi ska titta var skär de varandra. Vilken koordinat, okay, vilken punkt. Så vi ska I är lika med KX plus M där. Så har vi för A, så har vi K är lika med där, så har vi 2. Jag skriver 1 där, varför det? Därför att vi ser här att man gör steg åt höger ett steg och sen 2 steg uppåt. Och sen vi börjar med y-axeln som är negativ 1. Okej, för B så har vi K är ju negativ 1 och sen gör vi så. Så det betyder att varje steg till höger så går jag ner åt istället ett steg. Okej, så M börjar vi i y-axeln. I 2. Okej, nu ska vi ta fram vår graf här nu då. Så ser vi att vi har negativ 1 där punkten. Och sen ett steg åt höger och sen 2 steg uppåt. Det räcker med 2. Och sen, jag ska plotta också den där B nu då. Så har vi 2 där. Och sen ett steg åt höger. Men jag ska gå ner ett steg istället. Och den där. Som ni ser där. Så vi ska ta linjen på den här nu då. Den här först. Och sen den här linjen. Och då de träffas, eller deras skärningspunkt är 1 och 1 som ni ser här. Som jag pekar med.